Håll on fire, Mike! Tjena, tjena allihopa! Välkommen till Fire Mike testar. Jag som ni ser här bakom mig så har jag lite grann vilka testar idag. Och tack vare det är lite olika smaker så har jag ett glas vatten för att skylla rent smaklökarna lite grann. Men vi börjar väl med en... Ja. Banana Skits. Ser du den är? Trodde jag. Så, där kom den. Ja. Lite olikfärgad. Lite brun på en sida. Ja. Gulbrun lite. Vi testar. Mm. Och stenhård. Hur jävla länge har den legat? Mm. Så här hårda ska de nog inte vara. Längre då. Jag fick lite smak i alla fall. Det var ingen större höjda. Smaken var sådär, nej. 3 av 10 får den. Vi testar en liten söt fisk istället. Mm, den var mjuk. Saltakrist. Mycket smak. Jättemjuk och fin. Mm. Helt okej. Den får 10 av 10. Har vi någon? Mini Mentos. De är inte stora. Och det är strawberry. Ta sig in i den. Den små rosa. Mycket jordgubbssmak. Det var god. Det var inte. Det hände med vad jag, 5 stycken i sådär. Mm. Den får till det. Det var så mycket smak så att skölja vet lite grann av jordgubbssmaken. Sådana. En mamba. Mamba. Ja, och det är citron. Roligt är det faktiskt. Se hur denna smaken. Undrar som den doftar citron med. Nej, det går det inte. Mjuk, god citronsmak, lite rundaktig så här. Riktigt god. Det var faktiskt god.
Den får faktiskt 10 av 10. Sånt här. Candy berries bites. Ja, bitar av frukt i alla fall. Klipper jag toppen på den. Har lite olika. Vi har en colaflaska. Han står på den. Gick inte läsa. Jukko, behaglig cola på också. Inte stark utan rätt lagom. Det var någonting gröna. Mjuka goda. Det var för smak. Jag vet inte, jag ser om jag kan. Nej, den gick inte att bestämma, men den var god i alla fall. Gula. Kan vara lite citrusaktigt. Det är nog, men de var goda i alla fall. Då har vi då. Men det är en sån fast fiskvärd innan. Det är en liten sak i ett katten vad det kan vara för något. En sån liten, va? Mm, vad mjuk. Någon liten lackisaktig, men den var helt okej. Okay. Jag har nu alla färgerna vi har gått igenom här. Ja. Vi äter upp fisken i alla fall. Påsen var helt okej, för den får 10 av 10. Sen till slut så har jag en sån här Chupa Chups. Och det är cherry. Heter det. Tappar bort det. Körsbär. Helt underbar. Tappar bort det svenska ordet. Och jag kan säga att jag är ingen älskare av körsbär. Inte av klubbor som inte går öppna heller för den delen. Men kan inte jag öppna de här, hur fan ska då ungarna kunna öppna dem? De ska suga på pappret eller plasten kanske. Var de längre? Nu kommer han. Nu lyckas jag. Nu ska vi se om denna smakar körsbär, vad fan är jag? Det gjorde den. Klipp näsan. Men det var ingen äcklig körsbär faktiskt. Rätt behaglig. Som fan. Trodde jag skulle kunna bita sönder den.
fick jag den delen. Den kommer inte att vara länge om jag suger på den. Men då åker jag inte. Tommen. Skyller lite. Tommen. Funktionen på slumman som är helt okej. Den kommer inte att vara länge för stenhål så man kan suga länge på den. Och smaken var faktiskt helt okej, så den får faktiskt 10 av 10 med, trots allt. Fast jag inte är någon större älskar körsbären. Den här var helt okej. Så, det var allt för denna gången. Hoppas vi ses i nästa video. Ha det gött. Tjingeling!